Glimt Sport presenteras i samarbete med Rooms Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Eldialog och KMS El. Ja, då känner vi er hjärtligt välkomna till en nyast här i vår sporteftermiddag. Det är klubbdirektör i Karlstad Crusaders, Robert Sundberg. Välkommen! Tackar, tackar. Jag pratade med dig här för någon vecka sedan och det händer mycket i klubben hela tiden. Nu vann ni ju det mesta i år men ni missade det här guldet där då. Gå igenom säsongen som du ser på den. Vi, vi har ju haft ett par år där vi kanske förra året egentligen borde ha vunnit en, en final men, men i år så var väl Stockholm lite starkare men det, det har varit ett par år där vi kanske avståndet till de övriga har, har krympt helt enkelt. Mycket där vi jobbar vidare på att få in nya yngre spelare, nya coacher och så vidare. Och då kan det vara ett par år där man får en liten dipp. Nu ska vi vara väldigt glada tycker jag, våran dipp har varit att vi har följt från ett SM-guld till ett SM-silver. Jag tror vi fortfarande har 18 SM-finaler, 16 SM-finaler på 18 SM-finaler på, på 19 år, då. så att det, det är en sån rätt bra svit måste jag väl säga. De andra lagarna som har fått sina större generationsveckor, de har åkt ner lite längre? Det har ju varit lite större dippar kan man ju sagt, lätt säga på, på liknande situationer för andra lag i både våran idrott och andra, att man, man kanske trillar ur en serie till och med, men vi, vi, vi har väl inte följt så långt än, än så länge. Jag vet ju det, jag har ju pratat med dig lite grann ända från ungdom och uppåt. Berätta lite hur det, hur, vad som genomsyrar verksamheten där. Ja, vi, vi har jobbat väldigt mycket de senaste åren här och att vi ska vara en idrott för alla och vi ska ha en förening för alla. Och, eh, det sätter lite krav på oss att vi, vi måste ha verksamhet eh, i många åldrar. Eh, så nu har vi jobbat igenom under ett antal år och, och är snart framme eh, där vi är fullt utbyggda eh, i princip kan man säga. Vi har tittat på att vi nu har tagit in verksamhet för, för de allra yngsta, från tre år har vi alltså verksamhet. Så vi har ett eh, koncept som heter Play 60 som vi jobbar i mellan 3 och 7 års ålder. Vi kommer till st sommaren start, starta flaggfotboll för, för U9. Vi har U11, vi har U13, 15 17 19 eh, Vi har också ett utvecklingslag för de eh, som då kanske inte är riktigt mogna att gå upp till ett, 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 ett superseriespel, och en elitsatsning. Samtidigt som att vi håller på fortfarande att bygga vår damverksamhet där vi har då ett elitlag i högsta serien för damer. Så att, så det finns en trappa även för tjejer från tre års ålder hela vägen upp. Då. Den kan vi bygga på ytterligare lite längre fram. Men, men nu börjar vi liksom hitta en plattform där du oavsett ålder, oavsett uh, kön, oavsett uh, vad som helst har en möjlighet. Som och, och, i vilken stor sport som helst? Precis. Uh, det här jobbet som ni har gjort här då. Uh, det ska ju i slutändan leda till, till framgångar på, den, på seniorsidan förstås, i både dam och herr. Damerna vann ju sen. Ja precis, damerna vi har haft en fantastisk utväxling. Vi, vi satte upp en, en målsättning för, för tre år sedan att, att, att i år, 2019, då, då skulle vi liksom nå, nå målet och vara en final i alla fall och, och kanske till och med 2020 vinna guldet. Eh, nu lyckades det redan förra året, det gick lite snabbare, eh, men så klarade av att, att, att hålla kvar både trupp, coacher, eh, målsättning och hunger att, att, att vinna ytterligare ett guld som, som damerna lyckades med som var en fantastisk bedrift tycker jag. jag Trots allt är det en ung sport fortfarande det här. När ni... Ni blev av med många spelare på en gång där och fick börja bygga om på nytt här och tar ändå ett sm Vad lång tid tar och och, och, och liksom få allt upp och synka? här. Ni vill ju vinna igen. Det, det, det beror på, som vi pratar om, den här ungdomssatsningen och möjligheten att få upp egna spelare är ju jätteviktig för oss. Mycket att vi inte ska vara beroende av rekryteringar för mycket för det, det, det krävs en vår idrott där vi fortfarande inte kan ge speciellt mycket ersättning. Att, att flytta till en ny stad, du måste hitta jobb, du måste hitta boende och du ska komma in i allting. Så det, det är svårt att rekrytera ibland. Eh, kan vi då vara självförsörjande så blir det lättare att, att skapa den här ständiga strömmen av nya spelare. Så det är därför vi gör satsningen då. Eh, sen kan det ju slå väldigt mycket från år till år, både uppåt och neråt. Eh, nu har vi hållit en, en relativt hög nivå så att nu, nu hoppas vi att vi, eh, i alla fall i år, då 2020, ska, ska kunna ta det här klivet upp igen på, på toppen. Mm. Och vi pratar om, Ni brukar ju krydda den här anrättningen med, med någon import, det vi pratar om tidigare år här. men. Hur ser det ut där? Är det lätt att få tag i porter? Är det dyrt? Eller hur, hur funkar det? Här? Vi har ju förmånen, nu har vi varit ett, ett starkt kort i både svenska ligan och Europaspelet under många år, att, att vi har ett, ett varumärke som är väldigt starkt runt om i Europa. Så vi har spelare som till och med kontaktar oss och säger vi vill spela för er headcoach eller vi vill spela för er organisation. Så det underlättar ju fantastiskt. Vi som flyttade upp hit på eget bevåg och, och skaffade egen bostad för han vill spela han med till oss. Han hade hört oss och spelar med en kille som också har spelat med oss tidigare. Så att där, där har vi en fantastiskt eh, bra möjlighet att, att hitta och attrahera spelare från både Sverige och Europa. Sen tittar vi ju då på, på grädden på moset, det är ju de amerikanerna vi tar in och där eh, gör vi ju en väldigt eh, ja, djup analys, både på film men också försöker hitta då en, en tredje part som, som kan prata om personen, hur han funkar, hur tror man han funkar från omställningen och spela från 50-60 000 i USA till att spela för 1000 pers på, på Tingvalla till exempel. Det, det är ju en liten omställning också. Vem klarar av det? För det är en väldigt stor del att göra en lyckad importsatsning, eh, att, att hitta rätt person, inte bara rätt spelare. Eh, så där jobbar vi ju väldigt hårt nu under hösten och, och där börjar vi närma oss ett par spelare nu så att det känns, känns väldigt positivt. Mm, det är ju någonting som ni har investerat i genom åren här, att ni har ni har fått upp fler och fler kranar och fler att prata med? Ja, ja visst, Så nu har vi coacher och andra spelare och tidigare spelare som, som vi har ett kontaktnät med och vi kanske inte går alltid den traditionella vägen. Det finns vissa sajter där du kan då hitta och kontakta utan vi kanske tar ibland en direktkontakt med spelare som vi har fått rekommendationer som vi själva har hittat då på, på olika sätt i USA. Så att det jobbar vi kanske lite annorlunda. 2020 här då, jag vet ju att ni ni kommer fortsätta, ni kommer ha Europaspel också här under våren. Hur viktigt är det för, för Crusaders att få mäta samma med de här lagarna? Vi, vi har ju en tydlig målsättning vart vi vill och vart vi är på väg och det är ju Europatopp. Eh, skulle vi bara spela i svenska ligan så vet vi kanske inte riktigt. Ja, vi får spela mot något svenskt lag då, som, som kanske har spelat mot någon. Men, men vi vill testa oss själva. Och, eh, vi hade Berlin här förra året då, som är topp 15-lag och topp 10-lag i Europa. Nu tar vi Helsinki Roosters som, som också är topp 10-lag i Europa. Eh, för att se lite hur ligger. Vi? vi hade en liten bit kvar från Berlin även om det var en hyfsad jämn i alla fall tre, tre av fyra quarters eh, förra året. Så, så liksom, nu ska vi testa Finland, de är eller åtta raka eh, mästare i Finland. Så att det blir lite mästarna mot tidigare mästarna här. Mm. Amerikansk fotboll är amerikansk fotboll, men spelas det olika eh, runt om i Europa och Finland kontra Sverige när ni är ute och känner på, på det här motståndet? Det, det beror på, vissa ligor kanske har något specifikt eh, som är, är unikt för den ligan och så vidare men, men det är inte en, en jättestor skillnad. Det är liksom med, med dagens teknik, eh, hur lätt du får information och, och kan se saker från USA där, där ja, merparten av utvecklingen bedrivs med hur vi kan titta på, på andra ligor och, och filmer och fler och fler matcher blir streamade även om det är bara via Facebook. Du kan se fotboll nästan dygnet runt även i Europa nu för tiden vilket gör att det inte är så stora skillnader som, som gör det svårt liksom svåranalyserat. Eh, där har vi, har vi liksom ett, ett utbyte mellan coacher och, och mellan lag för att spela så bra fotboll som möjligt. Du är, du är nöjd med allting egentligen, i princip eh, 2019, där det här eh, herrguldet som skulle ha varit med också? Eller? Ja, det, den hade ju varit svår att toppa. Jag sa det för något år sedan när vi vann herr Herrarna vann Europacupen och vi vann SM-guld och U19 vann. Det var också ett svårslaget år. Nu är vi där i alla fall och nosar lite. Även om inte herrarna fick sitt guld så fick ju damerna sitt guld. Då. Så att, eh, ja, men det, vi, vi kämpar alltid för att bli bättre vart vi än ligger och vart vi än är i, i utvecklingen. 2020 då, förutom att ni Europa spelar här. Vad, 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 vad tänker du, klubben i stort och alla lag. Eh, just nu så har vi en, en fantastisk tillväxt och eh, där gör vi också en rätt så ny storsatsning där vi anställer en, en person som faktiskt kommer gå in och jobba med rekrytering. Eh, han började här i, i höstas redan och hans, halva, halva hans tid då är på idrottsgymnasiet då, inom amerikansk fotboll som vi bedriver tillsammans med Karlstad kommun och andra halvan av hans eh, anställning är hos oss i föreningen. Då, så han jobbar just med rekrytering, allting från från flickor, killar i låg ålder till att stötta all, allt egentligen utom våra elitlag då, som har en egen rekryteringsverksamhet. Så det är en, en sån jättesatsning vi gör med att vi anställer en person och han har kommit in fantastiskt i föreningen. Så det vill jag ju liksom se att han bibehåller och fortsätter jobba med, med bredden av vår verksamhet. Vi har en bra topp, vi har en bra ramverk, nu ska vi fylla allting. Det är väl det som målsättningen är mycket under 2020. Mm. Det ska ju vara ett bra lag här som unga kan se på de stora spelarna hur det här går till. Men när de stora spelarna ska titta, ni tittar mycket på, på USA när ni ser på NFL när de spelar, om de det händer nya grejer? Ja absolut och, och som sagt det finns ju både college-fotboll och, och NFL-fotboll. Eh, men också liksom titta mycket runt om i, i Europa, vad va händer där? Det någon... Växlar det trender, andra som kommer ibland? Eh, ja men det kan man väl säga lite. Tittar man på QBS i USA nu så har de varit väldigt mycket i NFL pocketpasser, det vill säga de står, de passar, de springer inte speciellt mycket själv. Eh, nu har det killar som Mahomes och och Lamar Jackson kommit in med en lite mer college-aktig spelstil så man kan säga, att det är lite mer option. Kubin springer själv med bollen eh, och gjort fantastiskt bland annat de två spelarna. Vilket gör att nu ändrar man lite i NFL, att kanske då gå ifrån det här fyra receivers endast, eh, shotgun och, och därifrån stå och passa som Kubi. Så där är lite, lite förändringar, Att man, man kanske tittar lite mer på college, det kommer in, känner jag, lite mer trickspel, lite mer annorlunda spel. Inte riktigt så konservativt som, som det var tidigare. Målen då inför eh, 2020, det och, och, och köra rent hus eller? Ja, det, det, vi kan ju inte ha en lägre målsättning men, men eh, vi vet att U19 gjorde en heroisk eh, säsong i år som började lite knackligt. Men vi spelade samman laget och vi hade en riktigt bra trupp och många av dem har varit med och spelat i, i A-laget under året och kommer, många kommer lyftas upp till nästa år. Så att vi har en rätt så bra okej okay stomme kvar fortfarande. Om vi tittar på damlag och herrlagsseniorer här då, vad, vad tror du om deras chanser då 2020? Eh, Damerna tror jag har en, en bra möjlighet. man bibehåller en stav stab, får några tillskott, mer erfarenhet på de som var lite yngre och mer orutinerade förra året. Så Damerna tror jag får, får gå in 2020 med ett favoritskap på sig. Eh, herrarna är fortfarande utmanaren, Stockholm satsar rätt så rejält, de ska ut och spela i Europa. Eh, jag tror inte det räcker med att vi bara tar ett kliv framåt nästa år utan vi behöver nog ta två kliv för att vi ska faktiskt rå på Stockholm. Men det jag tycker det är jättekul är att även lag som Uppsala och Örebro går in rätt så hårt i år med, med att vara med och fightas i toppen. Så jag tror vi kommer att få se en, en superserie som är, är jämnare än på länge. Du det... mm, behöver vi ha några riktigt stora matcher på ting, var Ja. Ja, men det, och det är det vi försöker få med, med, med många matcher i, med bra motstånd i superserien men också locka hit till exempel Rebbel alltså, och, och Roosters då, som kommer 2020 här till oss. Mm. Ni jobbar ju på att få mer folk på matcher och mer intresse och sådär. Det går ju att se amerikansk fotboll och så nu börjar ju folk, och ni är positionerade i stan också riktigt ordentligt här. så Vad, vad förväntar du dig där under 2020? Vi kommer att lägga rätt mycket kraft på våra matcharrangemang. Dels hur vi syns inför matcharrangemangarna men också hur vi bedriver dem på plats. Vi vill ju att det ska vara en upplevelse. Du ska liksom komma dit, du ska få en bra DJ som spelar skön musik, du ska ha en speaker som förklarar vad som händer, du ska Få käka en jädrigt bra hamburgare och du ska, ska det där, få, få höra publiken som, som kör igång där och så är det en bra tackling och ett stort spel på, på offens och, och kanske gå därifrån och inte riktigt vet vad som hände men det var rätt så roligt, jag vill nog komma tillbaka. Vi vill höja den upplevelsen ytterligare ett steg då inför för nästa år med lite mer aktiviteter runt, runt arenan och, och så vidare. Ni drar igång här i april, maj? Ja, det. Inte riktigt lagd men jag tror vi kommer starta antingen 4 eller 11 april här då. Eh, Vi kommer väl inte spela på Tingvalla just de här första omgångarna som vi är enda, enda laget som spelar på naturgräsen. Eh, så vi, vi brukar få de första veckorna borta här så i slutet på april i alla fall så kommer vi nog till Tingvalla eller bäst att spela amerikansk fotboll på naturgräs eller på konstgräs? Ja, naturgräs säger jag som eh, gammal i gamet jag på att säga. Det finns ingenting som går upp emot att spela på en, en riktigt bra gräsmatta. Sen vet jag eh, många av dagens spelare, är mer uppväxta på, på ett, ett konstgräs, som, som tycker den lilla extra hastigheten och, och att det alltid är väldigt plant och, och, och jämnt och bra förordar den. Då. Men. Mm. Robert Sundberg, klubbdirektör. Eh, Karta Crusaders, stort lycka till 2020 och tack för att du tog dig tid med oss här också. Tackar så mycket. Och till er andra här, ni följer väl Glimt TV på sociala medier, Facebook, Instagram och ni följer oss väl på vår alldeles utmärkta playkanal glimt.tv och som jag sagt tidigare talangens slut, kanske inte Fångarna på fortet heller på fredag. Då är det bara att gå in och titta på på glimt.tv även på en lördag bara. vilken gång som helst på dygnet. Så glimt.tv, ha en bra dag! Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin vi tar hand om era fastigheter. Eldialog och KMS El